Prestationsångest kan vara riktigt jobbigt. Kolla här. Smälter. Värmen. Nej, alltså. Fan, varför kan jag bara inte det här då? Ja, och hur gick det? Men jag fick ett B. Men alltså, när kommer mamma? Ja, B alltså. Det är bra. Men vad tror du krävs att få ett A då? Men hallå, hur gick det på provet? Ja, jag fick F. Du då? Jag fick A. Prestationsångest är en rädsla för att misslyckas. Det kan handla om både sånt som att vilja få högt betyg och att vinna på någon sport. Men också att vara en bra vän eller ett bra syskon. Jag har nog ganska ofta prestationsångest. Ibland lite mindre och ibland lite mer. I min klass tror jag nästan alla har det för varje prov vi ska liksom. Ja, alltså jag hade väl mest det på liksom, eller har fortfarande. På till exempel idrottslektionen när man ska till exempel hoppa höjd framför alla. Och så här, alla står och kollar och man kanske inte är jättebra på det. Det är helt naturligt att bli rädd eller orolig för olika situationer. Då kan det vara lätt att vilja undvika en sån situation. Skjuta upp det till en annan gång eller inte vilja göra det alls. Det kan kännas skönt i stunden. Men kommer jag att ångesten blir större? Prestationsångest kanske oftast handlar om att inte vilja misslyckas. Det kan också handla om att leva upp till den som man vill vara som person. Att träffa sina vänner ofta, vara stöttande och vara med familjen och sånt. Då hjälper det att se det högt. Det man känner prestationsångest över. Det kanske inte ens är något som dina vänner eller familj har tänkt på. Du kanske ställer för höga krav på dig själv. Det som hjälper är faktiskt att utsätta sig själv för det som är jobbigt. Till exempel, gör den där presentationen ändå, även fast det känns svårt. Spela den där matchen även fast du är rädd för att förlora. Då brukar det ofta lätta. Det kanske inte går över direkt, men ha tålamod. För att göra det ännu lättare, prata om din prestationsångest med någon. Antingen känner personen inte alls likadant och kan lugna ner dig. Eller så har personen liknande tankar och ni kan stötta varandra. Om det känns för svårt att hantera det själv så kan det vara bra att prata med någon. Till exempel någon vuxen på skolan. Det är okej att inte vara perfekt.